äventyr. Vi har bokat flygbiljett och en ny bil som var dyr. Komma kvar en polare som bor i Saint-Tropez. Han har fixat bild oss på kasino här bredvid. Jag måste ringa Carina. Och det inte glömma det. Ge mig ett par minuter. Sen så får ni se. Och jag hoppas jag förstår. Och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina. Så får vi se vad jag gör. Det blev ganska sent igår. Vi kom aldrig ut. Carina ville prata. Men mitt kontaktkort, det tog slut. Ikväll så blir det underhållning här på vårt hotell. Det är på. Allting går för mig ikväll. Jag måste ringa Carina. Glömma det. Ge mig ett par minuter. Sen så får ni se. Och jag hoppas att hon hör. Och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina. Så får du se hur jag gör. Mina har du mör. Hon får alltid som hon vill. Stämmer hur vi gör. Jag försöker komma till. Jag måste ringa Carina. Får inte glömma det. Ge mig ett par minuter. Sen så får ni se. Hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina. Så får vi se hur jag gör. Får inte glömma det. Ge mig ett par minuter. Sen så får ni se. Och jag hoppas jag förstår. Och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina. Så får vi se hur jag gör. Fredrik, har du företrädare på det? Ja, man kan ju tro det. Ja, det är ju klockrent. Ser man hoppar ner på scenen. Publiken. Ja, att det här älskar man. Det var dansband så här. En gång! Det gjorde du bra, Tocken.